Tjena och välkomna! Vad länge sedan jag sa det nu. Jag brukade alltid säga det innan jag började mina videos. Och ja, jag tänkte jag får börja med det igen. Det finns konstig fakta som de flesta inte vet om, tror jag i alla fall. Och jag tycker att vissa av de sakerna är väldigt lustiga. Jag skämtar om mitt egna namn. Det var dåligt. Så håll i hatten, plocka fram popcorn, så kör vi. Tack för att du prenumererar på min kanal och följer mig. Jag uppskattar det väldigt mycket. Nummer 1. Förr i tiden så använde man inte gips när man brutit benet, utan man använde spindelnät. Jag fattar inte hur man kan ha spindelnät som bandage egentligen. Alltså, det räcker ju att man blinkar på ett spindelnät så går det sönder ju. Men det ska tydligen vara vitamin K i det som hjälper om man brutit något ben. Johan, ring ambulans! Vår son har brutit både armar och ben! Ta lite spindelnät på vinden bara. Spindelnät? Skojar du med mig? Han behöver gips! Det har vitamin K i sig! Nummer 2. När du donerar blod i Sverige så får du ett sms om någon har använt ditt blod under en operation eller någonting sånt. Så då kan du känna dig extra stolt när någon har använt ditt blod så du har räddat deras liv. Det är ju självklart en väldigt bra sak, tycker jag. Men en annan sak som jag tänkte på. Tack för din bloddonation. Den har nu räddat livet på Olle Strömberg. Jaha, där ser man. Varsågod, nu har du mitt blod mellan dina ben när du ska vara intim med din fru. Nummer 3. Sumobrottare eller vanligt folk i Japan? Eller ja, vanligt folk. Låter ju precis som sumobrottare, efterblivna eller någonting sånt, men nej, så är det inte, utan ja, folk i Japan helt enkelt säger vi. Men i alla fall, i Japan så får de sina barn att gråta för det ska tydligen ge dem tur. Så de gör det innan en sumobrottartävling eller om de bara ska ha tur helt enkelt. Vad håller du på med? Jag ska tävla idag så jag behöver tur. Jag har ju även köpt en trisslott med så jag behöver extra tur idag. Tur? Du har traumatiserat våra barn i flera år nu. Jag tar barnen och lämnar dig. Åh nej. Nu behöver jag tur så jag kan rädda min familj. Nummer 4. Detta är ingen konstig fakta eller något sånt egentligen, men jag har tänkt lite på det. När det är Halloween så ska man ju tända ljus och sörja de som har gått bort, helt enkelt. Det vet ju de flesta. Men hur har det kunnat ändras till så som det är nu egentligen? Ja, jag tycker vi ska ändra lite på det så det blir lite roligare för barnen. Jaha, vad har du tänkt då? Ja, barnen ska klä ut sig till något läskigt och så ska de knacka dörr hemma hos folk och be dem om godis. Så blir barnen lite glada på denna dagen. Ja, jo, det kanske kan vara trevligt, antar jag. Ja, och om de inte ger något godis så ska de hota dem att de ska kasta ägg på deras hus. De ska busa med dem och förstöra deras egendom. Då ska de. Nummer 5. När vi får gåshud så är det egentligen för att vi ska skrämma någon annan. Ni vet som när katter är så rädda för att de ska då göra sig större och skrämma den som är i närheten. Tänk om vi hade använt våran gåshud till det istället. Ska vi slåss eller? Du, akta dig för han har ju gåshud så det visslar om det. Jag skojar bara, jag ska inte bråka med dig. Nummer 6. En giraff kan hålla sig längre utan vatten än en kamel. Jag har aldrig hört detta innan och jag trodde faktiskt att
Kamelens pucklar var fyllda av vatten, men så är det tydligen inte. Men vem har egentligen kollat vem som kan vara längst utan vatten egentligen? Jaha, hur mår djuren idag då? Jo, de mår bara bra faktiskt. Oj, jag ser att de behöver lite vatten. Jag ska bara gå ner och fylla på till dem. Nej. Låt det vara bara. Vadå, låt det vara? De behöver ju vatten. Ja, men jag ska se vem av dem som dör först. Vem som klarar sig längst utan vatten. Nummer 7. När du pratar så spottar du en hel del utan att du själv vet om det. Och det är ju därför det är så viktigt med munskydd nu i dessa tider. Men du spottar ut cirka 2,5 droppe efter varje ord som du säger. Tänk då om man var på en konsert och såg Eminem. Ja, jag ska dra nu. Jag ska bara byta om så cyklar jag. Jaha, var ska du då? Jag ska gå och se en konsert med Eminem faktiskt. Jaha, okej. Okay. Du får ha det så trevligt. Nummer 8. Om du spelar hög dansmusik på sommaren så kommer myggorna flyga iväg och inte vilja vara i närheten utav dig. Jag vet inte hur det funkar, om det har med basen att göra eller... Och vem säger hur högt det ska vara egentligen? Nummer 9. Är du duktig på landan? Och vad är ditt rekord i så fall? Tydligen så ska en delfin kunna hålla andan i över 10 minuter. Men det är ingenting jämfört med en sengångare som då kan hålla andan i över 40 minuter. Vem har ens tagit reda på det? Det är kanske samma person som kollade om giraffen eller kamelen kunde vara längst utan vatten. Det är kanske samma person som har gjort samma experiment, jag vet inte. Ja, glöm nu inte att ge djuren vatten. Du har redan fått en varning från chefen. Nästa gång så kommer du bli avskedad. Ja då, det är ingen fara. Jag ska sköta mig. Men vad gör du? Varför stryper du en delfin och en sengångare? Jag ska se vem av dem som kan hålla andan längst. Och för att göra detta ännu konstigare så har jag bara valt att göra 9 saker som är konstig fakta. Så ni som har OCD, ni får inget jämnt tal. Vad skulle du vilja se mer på min kanal? Kommentera vad du är sugen att se på för något. Så ska jag se om jag kan hitta någon fakta och se om jag kan göra något roligt utav det. Tack för att just du prenumererar på mig och följer mig. Ha det gött, sköt om dig, tja!